Börstor når fram med den där passningen också. Kuitimbala. Ja, fin boll in mot Sirelius som skjuter i mål. Där spräcker han nollan i den här matchen och så kullerbyttar han som målgest. Och Sirius har tagit ledningen. Ett mål mot noll. Och han hade ju sina lägen i den första halvleken. Nu får han lite personlig revansch igen, Sirelius. Och då är Sirius i förarsätet i den här matchen. Men 83 minuter, lite drygt, tog det innan man lyckades få hål på Ängelholm. Så här såg det ut, öppnande passning, och avslutet är ju riktigt bra i första hörnet. Och igen Sirelius då, 1-0 skytt för Sirius.